Alexander, kolla vem du har utanför dig här. En längre bak som tar spark. Resten kan komma... Är det okej, Jens? Resten upp. Det är bra, Ola. Upp, upp. Det där, det var otroligt snällt. Därför får grönt välja om du ska krångla dig lite. Inkast! Killar, inkast. Det är två raka led. Kolla inte vad bollen är nu. Leon! Kom igen! Nu försvar killar! Upp i linjen nu! Upp i linjen! Andreas, nu också! Mot, mot! Och kör Olof! Ja, mycket bättre. Ja. Vi liksom är mycket mer intensiva på dem. Ja. Och när vi har bollen så är vi större hot. Precis. Det är bra, Henrik! Du reaktar lite. You see that? They're passing the ball. They're giving it to the guy with no defender in front of them. That's the way they play better rugby. That's why they win matches.
Sakta det, Julia, lite. Jättebra avlägg, EKF! Kör!